Hallå allihopa! Hej! Okay. Hej! Du kan stöda mig. Har du på att bli natt redan? Damn! Aj. Och jag känner för att servern har varit igång i bakgrunden. Det var inte bra. Hej Reese, jag har ju fan börjat! Hej och välkomna till 80BK, en Minecraft-server med Classic, beta 1.2. Stugan tyst. Men du, du får hålla tyst, håll tyst. Nu kommer det folk här, så vi får ta det lite försiktigt. Men vi kör just nu på beta 1.2.2, eller .02. Och planen är att vi en gång i veckan, jag tror det blir fredag, så går vi upp en version, eller skippar över onödiga versioner. Så vi kommer sakta men säkert gå upp i versioner för nya liksom, features. Och det är ändå kul för att det är gamla Minecraft och det är nice. Och vi älskar gamla Minecraft. Så här är vi allihopa och vi kan spela Minecraft nu och ha kul. Lukas, får jag föreslå att vi går runt så alla får introducera sig själva så vi vet vilka vi har på servern. För att det är många ansikten här som jag inte har sett. Men hej, jag heter Lukas. Jag tror ni vet vem jag är. För att jag känner de flesta här. Jag vet du är typ den. Du får säga en rolig fakta om dig själv. Mitt efternamn är ungerskt. Tackar. Wow. Hej, välkommen Lukas. Ja, då kan jag köra. Nej, men jag heter Slem. Väldigt kul att så många har kommit. Och tack Lukas för att du bjöd in så många. Det är väldigt roligt. Vi hoppas att servern ska kunna runna stabilt. Det är en trevlig dator som jag byggde ihop för några veckor sedan. Som hostar grejerna. Men det ska nog funka bra. Men om ni upplever något lag eller något så ska vi försöka fixa det. Men ja, vi går vidare. Vem är efter? August. Hej. Jag heter August. Jag är inte in på servern, det är min fun fact. Jag kanske kommer in nu. Jag kommer, August! Ja. Jag heter Blackstrand. Aj! Oj! Han har long reach! Han hade long reach. Jag är här. Jävlar! Inte jag. Vad är ditt fun fact då? Han är här. Ja, jag är här. Jag är in på servern. Klevus! Hey. Hello! Jag heter Klevus, Klev. Ni kan kalla mig precis vad ni vill. Så länge det är... Jag förstår, det är jag. Jag vet inte, jag har ingen fun fact. Jag är ofantligt snygg. Ja. Jasså. Jävla fals. Pretty best. No cap. Sen har vi Kraftan. Ja, hallå. Det är jag som är Kraftan. Min fun fact är att jag är hemskt dålig på att introducera mig själv. Så. Jävla fun fact. Du gjorde det bra. Ja, tack. Det är med fieslukt. Det jävla namn. Jag är Strugen. Jag är OG Jackbox-youtuber. Och min fun fact är att jag kom på idén. Do not steal. Okej. Ja. Var det alla? Nej, vi har Nils Robles. Ja, vi har Nils Robles här. Jag är extremt bra på Factorio. Och min fun fact att jag är här för att få så många diamonds som möjligt. Han tänker business, det är helt rätt. Ja. Mm. Jag är Ris. Bra fun fact. Okej. Ja. Okej. Ronny. Hej, jag heter Ronny. Och fun fact är att jag har ett allt som heter fislukt. Ja. Bäst. Hell yeah. Sen har vi Räkan. Är Räkan här? Jo. Räkan är ja. Jag är Räkan. Det är bra introduction. Det är bra. Ja. Samuel. Ja, jag är Salus. Ja, du är Salus. Salus. fun fact. Jag hittade en grotta. My man väntar 10 minuter på att se det. The last dentist man. Men där finns det inget kycklingkött. Nej, men vad tusan, jag hittade järn, men det är spawn protection.
Jag är The Last Dentist Man. Okay. Jag hittade diamant. Jag har ingen järn. Va? Du diamant? Jo. Oj! Första skelett. Diamanten. Ja, men jag kan inte hugga den. Jag kan hugga den om du säger vart den är. Men det är spontant. Okej, okay. Det var allt från The Last Dentist Man. Sen har vi Vilkay, sist men inte minst. Är du här? Jo. Jag heter Vilkay och... ja, good tech. Let's go. Du är based. Hallå på, välkommen tillbaka till en ny Minecraft-serie. Som kommer vara lite som en... vad säger man? Nostalgiserie eller en... ja, något sånt. Det här är en server då som... jag vet inte hur många vi är. 20-25 personer. Där vi kommer spela helt enkelt gamla versioner igen. Och yes. Kommentera gärna vad ni tycker om det här. Och ja. Så vi kör igång. Jag tror jag kör lite solo i första avsnittet. För jag tänkte gå ner och gräva lite. Så jag tänkte och... här har vi iron. Bara liggandes på marken. Perfekt. Kan vi ta det och göra en iron pickaxe. Så, alltså kolla, det ligger ännu mer iron här. Bara ligger på ytan så. Nice. Åh, ännu mer. Ännu mer. Så jag tänker att vi gör någon slags gruva någonstans. Hade vi haft något ställe man kan gå ner. Där är någon. Jag försöker... åh, oh, där var vatten. Åh, oh, det håller på nu i natt. Jag tror nog vi... gör ett litet ställe här där vi bara gräver oss in. Är det... för det dirt här? Okej. Okay. Så tänker jag att vi bommar igen här. Så. Vi kommer behöva göra... åh, man ser ingenting ännu. Vi har en ny workbench. Jag ska försöka få upp en ugn. Så ni kan se någonting här. Lägg in lite trä och lite iron. Så. Okej. Okay. Då har vi lite ljus. Tänker att vi börjar göra en liten mine. Jag kommer nog försöka ha med lite folk i kommande avsnitt. Men jag tänker att eftersom att det är så många nu som har samlade så tror jag det är svårt och så att det inte blir kaos helt enkelt. Är det iron? Nej, det är dirt. Men kommentera gärna vad ni tycker om den här serien så... om ni vill se mer. Det, om ni vill se mer så gör jag jättegärna mer. Så nu har vi en iron pickaxe. Men vi kan faktiskt göra... armor skulle faktiskt vara ganska bra. Vi borde göra slut på stenpickaxen. Tror vi ska även göra en till. Ugn. Så kan vi grilla lite mer. Grilla lite kött till exempel. Vi borde göra en kista här kanske också så vi liksom har våra grejer här. Vi kan grilla lite sånt här också så vi kan få facklor och så. Så vi står just det, vi måste stå allting för hand. Åh nej! Trät är det viktigaste att spara för att det har jag fått ihop ganska mycket. Pumpor. Dirt. Dirt ska jag inte med för jag kommer att behöva lite byggblock. Mat. Coal. Iron. Och så. Boom. Byxor. Jag tror inte vi behöver ha så mycket facklor kanske. Eller? Vi tar de sista här också. Det skulle bli kul att se vad den här serien kan leda till. Jag vill ju försöka på något sätt få det till en... alltså... just det, finns ingen secondary hand.
Jag vill ju försöka liksom få se en ganska nostalgisk. Man kan inte ens... Kan inte jag slå dig då? What? Det där är orättvist. Är det någon som hugger bredvid mig? Eller? Jag tycker det låter som någon som hugger bredvid mig. Är det någon som smyger på mig eller? Jag skulle vilja droppa ner här, men... Det var en sån... grön sak. Vad är det någonstans? Dog han eller? Gamla Minecraft är så här som är läskigare. Vi har hittat en grotta i fall. Här är kol. Du får gärna stanna där. Jag litar inte på att han kommer... Som tur är så har vi armor, så... Någonting som droppar ner. Du ser mig genom fickan! Hur ska man kunna... Ja. Hur ska man kunna protekta sig mot... mer kol. Han sprängs ju före innan jag hinner döda honom. Aaron, nice, nice. Jag har mer kol här, men jag vet inte riktigt om hur mycket kol jag skulle verkligen behöva. Okej, vi går upp och grillar det, tror jag. Och så kan vi göra en till armor piece. Är det någon utanför, eller? Det var det! Fast det var inte en sån typ av någon ute. Okej, vi håller oss här inne då. Så, då har vi 8 stycken och då kan vi göra en chestplate. Nu borde vi... hade vi haft en till så hade vi gett boots också, men... Förhoppningsvis så ska det här räcka för att jag ska kunna känna mig säker i grottan. En grej som hade varit lite kul egentligen, det är om man hade kört med sitt gamla Minecraft-skin. I den här serien. Kommentera om ni vill se mig köra med... mina gamla Minecraft-skin som jag hade förut. Under liksom, inte den här perioden för jag spelade, inte den här perioden, men om jag vill, alltså ja, ska jag börja köra med gamla skins redan nu eller ska jag köra det i de tidsperioderna som jag spelade med de skinsen? Så typ jag började spela 1.7 beta. Ska jag, när vi kommer till 1.7, ska jag köra det skinet som jag körde under den perioden då? Jag tror jag har haft 5 skins inklusive detta som jag har nu då liksom. Diamonds. Rektorn hittar diamonds, pog diamonds. Jag försöker hitta också diamonds, men det går som det går. Guld. Diamonds. En, två, tre. Tre stycken. Om inte det finns någon. Tror inte det finns någon här i hörnet. Men tre i alla fall, då kan vi göra en diamond pickaxe i alla fall. Och vi hittar guld också. Inte för att jag vet exakt hur viktigt guld är. Men... Okej, ska vi gå upp mot ytan och så kan vi se om vi kan
hitta någon som vi ska bygga. What the? Vad är det här för bugg? Hallå? Vänta. Jag har hittat en bugg. Hur är det här? Vänta. Där. Jag har hittat en bugg redan. Hur var det jag gjorde? Jag tryckte W och E samtidigt typ. Där. Ser fortfarande mörkt ut. Jag skulle inte vilja liksom riskera och bara runna liksom. Så vi får... Ja, där har vi en. Kom här då. Hur liten är min range? Kom då. Skämtar du med mig? Oh. Ah! Mm. Vad är det? Nej, sluta. Det är inte kul. Där uppe. På det blocket är han, va? Nej, vad är han? Där är han. Nej, men skämtar du? Hur kan jag inte slå dig? Nej, men sluta. Var ska du någonstans? Jag är här. Okej, nu borde det ändå vara ganska safe ändå. Vi testar. Du var beredd, du. Han var beredd på den attacken. Jag förlorade dock ingen... inget HP, men... Okej, jag tror det var hitåt som... alla som spanar. Ja, hallå? Hallå? Tjena. Har du hittat något ställe att bygga? Vad är det viktigaste? Att göra en snygg flod? Är det nära spawn du bygger, eller? Cirka 600-200. Sex. Det är jättemycket. Minus på båda axisarna. Okej. Okay. Jag hatar att man måste hålla inne F3 för att... Vi gör. Oj, vad seg båten är i den här uppdateringen. Jo, tack. Och åker du in i någonting så sprängs båten. Ja, oh, nej, det är det. Ja, det är det. Så, nu känner jag. Hallå, är du... Är det här du tänkte bygga sen, eller? Jag vet inte vart du är, men... Jaha, jag står typ bakom dig just nu. För mig gör du inte... Måste jag relogga, eller? Nej, du kan. Jag kan testa. Nej, men tjena, är välkommen och sånt. Ska se. Jag vill bara göra så att vattnet stannar här tills vidare. Ska så att vattnet rinner ner här. Jag har där. lite bygge på gång. Jo. Runt den här vägen tror jag är snabbt. Men är det typ en stad du tänkt bygga, eller? Jag vet inte, en stad mer. Eller faller bara ett hus. Jag tänkte, det här sträckan som jag har gått här nu, det är typ... Det känns som att man har gått i flera år. Men den där vägen är typ vägen till Snowland. Mm. Då förstår jag att folk inte gick 40 mil förut. Jag måste bygga någon officiell väg upp. Är det okej att jag bygger något hus här någonstans i närheten också? Det är sure. Men om man går upp här och här uppe där det lyser, hade jag tänkt. Och ja. Djur så inne i bomben. För att det enda stället de kan spåna på är här, för det är ljus. Ja, just det. Jag tänkte det förut, att det var inte det någon sån här grej att man typ satte ut torch och då så spanade massvis med djur typ. Ja. Yeah. Och de spånar lika bra på dagen och natten, verkar det som. Så... Jag tror det är därför det är så sjukt mycket. Ja. Ja.
Nej, så jag tänkte i alla fall ha hus här i alla fall. Okej. Okay. Vet inte hur stort, men du kan egentligen bara slå dig ner vart du vill egentligen. Jag kan kolla det här berget bredvid då. Japp. Här ser ut som en ganska bra plats. Du kan se till om du behöver mat också. Jag har 4 kilogram. Ja, okej. Okay. Jag har bara en porkchop på mig. Ja. Oh, vi kunde haft en bro över där och sen ha världens fält här med här sid. För sids finns i den här versionen. Ah, nice. Okej. Okay. Ja, visst. Ja, okej. Det har redan spanat typ 1 miljon vet du det? Aktade väl typ zombies och de har fan reach 500. Mm, jag märkte det att man själv har väldigt kort reach. Ja. Det var inte en sån jag ville göra. Jag ville göra en... Bowdy.